Kära vänner, tingens ordning tycks innebära att det konvergerar. Allt blir ett. Och det är ju lite speciellt, får man säga. Det har aldrig varit så tydligt som nu. Många ser bilden. Den bredare bilden. Det vidare perspektivet. En fredagsmysgest nästan, va? Det är tunn sådär. Ja, det är mycket speciella tider. Och omvärlden har inte glömt vad som är vad. Vi skriver den 29.9.2021. Och minsann, då är det onsdagsmys istället. Ja, vad ska man säga så här? Man ska säga tack för att ni finns. Att ni är med. Att ni hjälper till att driva det här framåt. Att ni kommer med kloka inlägg. Ni ska ha ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ska ha ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Det här blir hur bra som helst, men som sagt, nu kommer det att gå undan i den mån ni inte redan har märkt att det gör det. Verkligen. Och ja, upp ur hålen i Estonia, det är ju som vanligt. Nu finns det mera bevis för att det här helt enkelt inte gick till som det var sagt, men det är som så mycket annat. Idag det kommer fram att inte mycket har varit bara utgivet sig för att vara. Och ja, vi blir tragiskt nog sandspådda i närmast princip allt vi har sagt ska hända, och så kommer det att bli. Och vi kommer i det här landet att få erfara det. Många kommer att få erfara det bittert. Det är också helt säkert i dagens läge. Ja, det är en stor deformation på skrovet på Estonia. Det finns hål under vattenlinjen och så vidare och så vidare och så vidare. Men det där har vi pratat en hel del om, och ja, vi får väl se hur det blir med det här. Bogvisiret ligger alltså på Muskö-örlogsbas och har legat där sedan 2003 eller 2005, jag kommer inte ihåg exakt, men det var alltså uppenbart att man ville att det där skulle inte folk titta så mycket på. Faktiskt. Men ja, det fanns väl en och annan på Muskebasen kanske som tyckte till i saken ändå, att det där var ju jävla konstigt. Alltså fanns ju några varvsarbetare kanske och några skeppstekniker och så som tyckte till där lite grann. I det tysta. Så kan det vara. Jag för övrigt själv tittar på det. Sådär, så att ja, flertal gånger dessutom. Jaha, och den här ja, nya detaljerade filmen, det här är uppenbart nu att det här är stacklat. Så det både räcker och blir över i de här sammanhangen. Och mycket av det som nu sker, det går alltså ut på att exponera svenska politiker för vad de faktiskt är. Och möjligen kan det vara så illa att det behövs ett val och ett sverigedemokratiskt parti vid makten som inte kritiserar Investor. Det kan ju vara så alltså. Ja, men befolkningen är vaken nu, så det lär inte vara någon långvarig lycka i så fall. Det kan vi konstatera hur säkert som helst. Ja, de här stacklen, de har ju suttit på rätt lång tid kan man säga. Man har ju sett den här pandemin komma för väldigt länge sedan helt enkelt. Man skulle nog kunna säga att det är till och med innan 9/11. Tänk jag så här. Och ja, det ger ju en massa saker vid handen naturligtvis. Man har haft den här under uppsikt under hela tiden. Från den sida som stod bakom
tillsättningen av Donald Trump. Och ja, den virologiska delen är väl kanske lite vad den är, som vi har sagt. Men däremot den, så att säga, opinionsbildningsmässiga delen, den är någonting helt annat. Ungefär faktiskt som valet i USA, märkligt nog. Det kanske hänger ihop, vem vet. Det är många som inte vill se det på det viset, men det moderna kriget består av sina beståndsdelar, antingen man vill eller inte. Och det går inte att komma undan. Vi kan väl säga som så att det gäller ju att hålla den här takten lite grann med omvärlden också, inte bli för benägen att gå för långt före. Ja, är det för långt före, då är det ju liksom, då gör det inte så mycket, för det är ingen som kan följa sambanden ändå då. Men nu ligger ju vi i en liten annan fas än omvärlden gör ur det perspektivet, och jag vill väl kanske flagga lite för att det gör ju också att det kommer gå in i helvete fort där vad det lider nu ungefär. Och det finns ju massor av exempel nu som bara sprutar fram helt enkelt. Och varför vi inte fick upp det här myset förra gången, det berodde ju på att med jättestor sannolikhet så att någon satt och gick igenom det där helt enkelt ordentligt. Och därför var de här långa laddtiderna. För ren dataöverföringsmässigt så var det ju hur snabbt som helst. Det var ju någon form av bearbetning där som inte gick hem riktigt. Och som sagt, de här nätjättarna, de är vad de är. Man ska tänka på det när Ryssland säger att de tänker bara sparka ut YouTube. Om det är så, hur går det till då? Men om Apple måste betala licensavgifter, måste inte Microsoft göra det också då? Kanske. Jo, det gör de ju. Så vem är det som bestämmer egentligen? Den som sitter på den bestämmande rätten, ja, det är den som styr. Fast just nu så är det inte längre Investor. Utan det är amerikanska justitiedepartementet som styr nu. Varken mer eller mindre. Jaha, och i Tunisien har alltså över 100 politiker avgått från landets största islamistparti. Då tänker vi naturligtvis på den arabiska våren och såna här saker. Kan det vara så att nu när Investor tappar sitt internationella inflytande steg för steg, då har man inte längre den uppbackning som man har haft? Kan det vara så? Ja, det kan det vara. Helt jävla säkert. Och jaha, det är ju lite speciellt faktiskt. Och det skedde ju på grund av den här presidenten hade tagit makten då. Och att man inte skulle ha vidtalat statschefer i olika länder vad som kommer att ske. Och bara hoppas på att man ska få dem med sig. Nej, det finns inte. Helt enkelt. Det finns inte. Man har inte glömt att göra det. Man har vidtagit mått och steg. Man har planerat här under väldigt, väldigt lång tid. Det är bara så. Och det är precis samma sak som med tillsättningen av herr Underlivsporslin. Det är en ren och skär exponeringsövning som håller på nu. Det är folkbildning. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt det här handlar om. Och vi får se det från första parkett. Och det är viktigt nu att vi är kalla när vi ser det här. Inte rusa på första känslan. Det ligger ute på så vis att det ska bli en optik så att människor ska reagera genom reflexiv kontroll och de ska tänka efter. I sig själva alltså. Inte springa med hatet. Nej. Kall och artig och korten nära kroppen. Det är det som gäller. Alla gamla klyschor tycks bli sådär. Ja, väldigt passande. Av någon anledning. Jaha.
Jaha, sa jag då. Och det sa man i Sundsvall också när det uppdagades att det var nya friska mutskandaler. Och det är nog faktiskt så här att det sitter så djupt i den delen av Sverige att det är en enorm process som krävs för att städa ur det där. Det har vi ett Indien, vi har ett Indien där vi har av en anledning alltså. Och det här är inte att leka med. Men det kommer att bli bra. Det kommer alldeles säkert att bli bra. Och när det kommer massa delegationer från USA oanmält och man inte ser ett ljud om det i tidningarna, då kan man misstänka att det är andra länder på plats också till Sundsvall. Ja. Så kan det vara. Och om de här internationella intressena har någonting att bry sig om här, så har de väl det, antar jag. Sergej Lavrov har ju sagt att Ryssland har ju bry sig, det sa han på en presskonferens med Ann Linde. Men det här kommer vi tillbaka till. Mm. Den industriella kärnan, ja. Atlantkabeln från Trondheim. Korsningen mellan E18 och E4. Det är lite strategisk förträngning, om vi uttrycker oss hovsamt då i det här fallet. Jaha, det har hänt massa konstiga saker och ja, förundersökning inledd efter Scanias bussaffär. Man har då gett en buss eller givit en buss till någon som inte borde ha en buss eller få en buss, som skulle ha en som hade en dotter som skulle gifta sig. Och det här är naturligtvis en lite sån här halvtöntig grej kanske liksom. Det är väl ingenting att bråka om, knappt en liten buss eller en stor buss i och för sig, men vem vet, kanske finns det andra vidare kopplingar här, kanske en liten grej det här bara, ungefär som det där åtalet som Durham väckte mot den advokaten. Det öppnar liksom ett fönster. Kan det vara så? Det är tänkt här också. Man väljer de punkter där man kan få en vidare utveckling. Så här. Kan det vara så? Alltså? Skulle det kunna finnas någon strategisk fördel med att göra på så vis? För det är ju inte så att alla paladiner inom den djupa staten begriper hela bilden. Så är det ju inte. De begriper naturligtvis så mycket som är på need to know basis. Annars skulle de här börja vandra åt egna håll inom ramen för den verksamheten. Och det är inte önskvärt. Naturligtvis inte. Så. Jaha, energikrisen sprider sig, länder i budkrig då. Och jaha, den här energigrejen sprider sig, och Boris Johnson ska vill gärna ta namnet Boreas istället efter nordanvinden. De skapar så mycket vind ute vid Dogger Bank med de här stora fina propellrarna. Och en elmotor är en, ja, generator om man kör åt andra hållet så att säga. Mekanisk energi blir elektrisk energi i en generator. Och en elmotor gör om elektrisk energi till mekanisk energi. Ja. Det där är en ekvation som miljövännerna borde fundera lite grann på. Det är ett förhållande som helt garanterat kommer att bli föremål för diskussioner här nu. Och Boris Johnson kan sin grekiska. Han kan sin Iliad och Odyssea. Så är det också. Ja,
lite kryptiskt men nödvändigt numera. Vi vill ju inte plocka några billiga poäng i så motto faktiskt. Och som ett brev på posten kommer då världenshistoria.se med en liten artikel om utplånat av naturkatastrof. Nordsjön döljer Europas Atlantis. Mm. Kan ju vara värt att fundera på varför det kommer nu. Och det handlar just om Doggerland då. Och de här Doggers bankar, det är de högsta punkterna på Doggerland då. Och det blev alltså en sättning då bland de här tektoniska plattorna som förändrade det här ordentligt. Det blev lite djupare vatten så att säga på sina håll. Ja, och det kan ju också vara bra att tänka på så här. I USA så började hända saker med de här olika stjärnorna eller vad man ska säga. Det har ju en falnande tillvaro på något konstigt. Det är rena stjärnfallet överallt. Det är så. Alltså de här ikonerna som har stått för det mänskliga värdegrunden och allting. De visar sig ha lite andra känslogrundande värderingar än vad de har gett sken av nu i en allt större omfattning. Det går inte att missa längre. Nej, det är den här R. Kelly till exempel. Så han fälls av en jury på alla punkter i ett sexbrottsmål. Han riskerar alltså en rätt så lång volta på det alltså. Eller för det. Och vi kan nog vara rätt säkra på att han får rätt påtagligt med. Och frågan är väl kanske om han har någonting att säga under den tiden. Om det är det som kanske drar ut på tiden till man meddelar dom. Nu står han inför fait accompli, alltså det är fullbordat faktum nu. Och nu kan det ju vara så att han får helt enkelt välja straffsats i det här. Det låter ju lite rättsligt tveksamt, milt uttryckt, men vi ska nog inte utesluta att det här faktiskt sitter ihop med större saker ändå än den här enstaka artisten. För den där har ju gått lite under radarn den här rättegången. Och det kanske sitter ihop med hållagsbusiness i övrigt. Mm. Kan det vara så? Ja? Kanske det kanske. Stenas nya elfärger hotas av bristande svensk elförsörjning. Ja, frågan är ju då om det här blir som det ska för Arsenalsgatan 8C. Ja, det kommer att bli det, fast det är inte kanske som man har önskat sig på Arsenalsgatan en gång i tiden. Nu är man nog helt på det klara med vad som det här kommer innebära för någonting. Och ja, man har valt som man har valt av en anledning helt enkelt, och det har med stackel att göra. Så kan vi säga. Göteborg Energi har helt rätt i alla fall. Utan tillräckligt med el kommer varken vi i näringslivet eller samhället i övrigt att klara klimatomställningen framöver. Och budskapet till myndigheter och politiker är att tillståndsprocesserna dessutom måste kortas radikalt, säger Niklas Mårtensson, vd för Stena Line, tillika ledamot i regeringens elektrifieringskommission. Där någonstans känns det som att han möjligen kan sitta lite grann på två stolar, vilket inte kan ses som särskilt originellt i de här sammanhangen när det handlar om de här grupperingarna och strukturerna. Så är det bara. Det får man ha klart för sig också. Jaha. Och luftfria däck snart en verklighet. Och det är ju lite speciellt det här, för att det här har ju funnits ett tag men aldrig har slagit igenom på så vis. Och det beror ju naturligtvis på att den här däcksindustrin är en lukrativ verksamhet som man har haft. Och det har man ändå då med sådana här mjukgörande medel då, eller som man har i asfalten, sådana här bitumen. Ja, och det finns lite och draget åt det hållet när det gäller även betongen eller cementen då. Och det här kommer ju att bli rätt så annorlunda om de är så att säga punkteringsfria och luftfria. Alltså. Ja, det kommer ju bli lite udda
faktiskt. Men först måste nog dieselpriset upp i en hundring åtminstone innan folk börjar engagera sig. Och tro mig, är det det som behövs så kommer det att bli så. Jaha, Lena Melin, hon får naturligtvis klä skott för massa dumt och hon tycker att det är ett bra förslag att kasta ut ovaccinerade från vården. Och sjukvårdsregionrådet Anna Starbrink, liberal i Region Stockholm, vill ändra smittskyddslagen så att det blir möjligt att ge vårdpersonal som frivilligt avstår från att vaccinera sig mot covid-19 sparken. Och det här med rätten till sin egen kropp, det är väl vad det är då, kan man säga, ur det perspektivet. Och sen har man då från fackets sida gjort en omvänd repa i det här. Det är ett företag som förbjöd någon eller sparkade någon som hade vaccinerat sig. Då uttalade sig facket rakt av och sa att så där får man inte göra. Alltså, arbetstagarna har rätt till sin egen kropp. Och så. Och det är kanske värt att minnas i det här. Nu minns inte Lena Melin det, vilket inte är sant. Alltså, hon minns det mycket väl. Men hon är ombedd att skriva som hon gör. Så är det. Det här handlar om folkbildning. De har inget val. Whatsoever. Jaha. Och Nordkorea tycker att den största förbrytaren mot mänskliga rättigheter, det är faktiskt USA. Och det ska man väl inte förneka i den meningen, men man får samtidigt ha klart för sig att det här är ju inte USA som land det här är frågan om. USA har alltid varit i modern tid kontrollerat av den djupa staten. Och djupa staten är inte USA. Det är det inte. Den djupa staten är en global hegemon som syftar till enskild nyttomaximering. Och nu har det ju handlat de senaste dagarna här om att det ska börja exponeras. Vad för någonting inom den djupa staten? Vad är det för entitet här egentligen som faktiskt har gynnats av all den här skiten som har varit? Det ska liksom plockas upp till ytan och exponeras ordentligt nu. Det är tanken. Och vi får väl hoppas att det går så snabbt som det behöver gå. Det behöver inte gå snabbare. Det kan vara roligt att tycka, men som sagt, det finns många troll och frågan är väl om någon egentligen tror på det här skiten längre överhuvudtaget, men som sagt, de håller fast i sin lyktstolpe. För det är det enda sätt de har lärt sig att röra sig på. De går runt och håller i den. Den fasta punkten tillvaron. Staten. De utgår ifrån direktiven. De utgår inte ifrån sina egna känslogrundande värderingar och sina egna tankar. Den egna förmågan att utvecklas, att bryta med sina tidigare känslogrundande värderingar. Att skapa nytt, nya känslor. Man kan tycka att det är självklart, men det är inte självklart för alla människor. Det är mycket osjälvklart helt enkelt. Och det blir ju lite dråpligt nu i det här skedet, därför att polisen vill tvingas skjuta älgar på grund av selfies. Och jag är inte, det blir ju lite marknadsgyckel nu. Till och från, faktiskt. Det blir lite marknadsgyckel. Och därför måste man faktiskt hålla god min ändå. För det blir dissonans om man flatgarvar för mycket face to face med människor. Det går inte. Det går inte. De kommer inte kliva med då. De här 80% kommer att kliva med, men man får inte stöta bort dem då. De har ingen vilja på det sättet. De tycker att, nej men jag gör bara som jag blir åtsagd, det blir bra det. Jag är nöjd med det. Och det är sådär lagom lyckat om man ska bygga ett långsiktigt hållbart samhälle. Att en entitet som pysslar med
egen nyttomaximering. Har kontrollen över dem som tycker om att bli åtsagda. Det är inget lämpligt. Det är inget lämpligt. Och enda vägen framåt, det är att individen utvecklas. För att samhället ska utvecklas. Det är bara så. Det är det enda vi kan göra. Oavsett vad vi vill eller inte. Skjuta älgar på grund av selfies. Man kan ju faktiskt tycka liksom att... ja. Hur dumt ska det behöva bli? Absolut. Men ja, uppenbarligen behöver det bli rätt så dumt. Och det blir ännu värre här dessutom. Ja, och när det gäller då ekonomin som det här handlar om i grund och botten. Och där kan man ju säga så här då att det hade man klart för sig. När man införde det här systemet, vad det skulle innebära. Man måste ha förstått... Ja, redan 1931, ursäkta mig, men alltså man förstod det här på 1300-talet och långt tidigare än så, alltså långt, långt tidigare alltså. Och, men det är ju det här med historien som är lite konstigt, och där är det ju intressant med det här med Doggerland till exempel, för vår historia är ju lite förvanskad, och även ur det perspektivet så kommer det här på igen då. Men när det gäller då det här med skuldmättnaden, så är det ju någonting man har fattat i tusentals år alltså. Ja, så de borde nog ha förstått det 1931 också. Så. Och de kunde ju läst i de bokarna som jubileumsår och sådana här grejer. Alltså skuldavskrivning, och det fanns ju en anledning till det. Det var inte bara att hedra Gud eller sån där konstigt skit alltså. För som sagt, det här med religionen är vad det är också. Det har varit ett kontrollverktyg hela tiden i modern tid. Och aldrig någonting annat. Och modern tid, det kan vi ju då räkna från 300-talet. Efter Kristus, när man då tillät kristendomen för första gången. Och ja, inga nyheter. Så 1931 kan vi vara rätt säkra på att då hade man förstått det här med skuldmättnad. Och det innebär ju att det här har ju hela tiden varit en staffarsteater, eller vad man ska kalla det för då. Att det handlar om att upprätthålla förtroende för någonting som egentligen inte alls fungerar. På det sätt som man har beskrivit. Det gäller att göra det... ja, digestible eller smältbart eller vad man ska säga då hela tiden. Och nu visar det sig så här att det är en skock med sådana här Fed-tjänsteman alltså, eller Fed-tjänstemän alltså i Federal Reserve då, som är då en ny, eller en, vad ska vi kalla det för, styrventil kanske, för den globala ekonomin har det varit hittills då. Men det är ju lite slut med det då kan man säga. För det här är skuldmätt. Nu kan man inte hitta på mer saker. Så redan tidigt så visste man att det skulle bli skuldmätt. Alltså hur skulle man lösa det då? Det var ju någonting man har haft åtminstone då sedan 1931 på sig att fundera på vad det här skulle vara för någonting. Och då blir det naturligtvis med viss naturlighet när man har blivit tvungen att göra det här skuggbanksystemet då. 1997, då vet man ju att nu är det liksom krattat här alltså. Nu kommer det att skita sig alltså. De körde luft. Och så har de naturligtvis parallellt då kommit på idén, hur ska vi komma ur det här senare då? Och de fyllde på med mer med luft och så vidare i det här. Och sen blev det då det här lilla, vad ska vi säga, avskrivningsmanövern då, lättnaden lite grann där. Vid runt 2008 någonstans. Och för säkerhets skull drog man vidare med sig de här byggnad 7 då. I 9-11 där det fanns ju massor med saker som försvann. Och det första man gjorde under 9-11 det var att införa då finansiellt undantagstillstånd. Det var det första. Och... naturligtvis så hade man då planerat på flera täter, och där låg den här pandemin med i det här också. Och ja, de har haft en stund på sig helt enkelt. Och frågan är hur mycket Barack Obama är i eller utanför. Det kan vara en fråga som är intressant att veta här nu. Och ja, han är i alla fall en del utanför, det är säkert. Och... vad som motbuden har handlat om där, det återstår väl att se, men det är nog både och, om vi säger som så faktiskt. Jaha, och de här energimarknaderna då, det kan bli energikris, och
Och ja, Ljungan är tydligen jätte fylld med vatten just nu, så det är ju uppenbarligen så att dammarna ovanför lättar på där då av någon anledning, och där försvinner ju elen då i och med att man tömmer vattenmagasinen. Mm. Och de här vindskapande propellrarna, ja, det är klart att då kan det bli lite energikris. Och de här nya kärnreaktorerna som är sådär nya, men ändå då. Ja. Mm. Hur hänger det där ihop egentligen? Mm. Ja, det återstår väl att se. Då kanske. Vi kan nog utgå ifrån att många människor kommer tycka att det här blir skitjobbigt nu. Faktiskt. Och ja, Arizona-granskningen kunde inte hitta en identitetsmatchning på 86 391 människor. Det skilde ungefär 10 000. Och det här fanns på sidan 56 i rapporten Resultatinformation. Och ja, de verkar inte ens existera, de där människorna då som har röstat. Och det kan man ju tycka är lite klent, om att de har röstat och inte finns. Det verkar väl lite dumt då sådär. Och ja, nu tog de inte upp det på initialt, men det kom ju fram nu. Det verkar precis som att det handlar om det här att öppna ett fönster så folk kan titta ut och andas in den friska luften och så. Och sen leder det vidare, man spelar inga trumfkort i felaktig tid. Och det var några sådana punkter på förra myset som var lite för lika helt enkelt. Andra kanalers sändningar, bara det att våran gick ju liksom ett antal timmar innan de här kom ut, liknande då kom ut i USA då, och de slutsatser vi drog så där. Och det var väl kanske lite, ja, det verkar vara någon som arrangerar tågordningen där helt enkelt. Och det kan ju vara så att det ser lite dumt ut att vi sitter i det här lilla landet och ligger före, och ser ut som de apar efter, och det kanske inte är så där. Det blir en dålig tågordning helt enkelt på det här. Vi sprang lite för snabbt och ja, det är lätt hänt ibland kanske. Jaha, och det är naturligtvis jättedåligt för den djupa staten när de här valfusken nu blir huggna i sten alltså. Det går inte att göra någonting åt alltså. Vadå människor som inte finns liksom? Va? Som har röstat. Det är ju sån där alltså. Det ser så där ut. Men som sagt, det är hur många sätt det är, det vet inte vi. Men det sägs ju att det är runt 170 då. Eller så. Men så tillkommer det ju hela tiden. Så jag vet inte om det här ingår i de där 170 sätten. Eller, men det kanske spelar en mindre roll. Alltså, utan det är ju själva den absoluta förekomsten av det här fusket som är frågan då. Och är man då nöjd med det i respektive delstat, ja, då är det ju någon, säger ju det någonting också. Och det här måste också hanteras och exponeras. Mm. Sådär. Och det är bra att komma ihåg nu faktiskt. Skuldtakshöjningen är ju en gammal klassiker i USA. Den var ju folk fick ju hicka av det där. Men, och det som man gjorde till och med en övningsstängning av det här då, kan man väl kalla det för i det här läget. För det så att säga, ligger ju inom ramen för den här stingoperationen då i folkbildningsprojektet. Och men den här gången är det ju lite annorlunda. Det skulle ju inte vara helt fel om här underlivsporslin tar smällen för en nedstängning och ett rätt så rejält haveri då, eller vad man ska kalla, eller ett haveri eller en nollställning i den meningen att man gör om systemet istället till någonting som folk förstår, eller i alla fall tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av. Och där kommer ju den här detaljen, där släpar ju USA rätt så rejält. De är ju framme vid skuldmättan nu i de här alternativa medierna, de kanalerna. De har kommit dit hän i alla fall nu. Men det är fortfarande så att det är ju rätt så mycket där med, ja, mina pengar, mina pengar, mina pengar. Mm. Och det är ingenting som saknas här i Sverige. Där tänker alla också så, naturligtvis. Och de som tänker mest så, de är naturligtvis minst benägna
att revidera uppfattning om verkligheten. Men nedstängning hotar USA då alltså, och det kan ju vara en tanke med det i det här. Och naturligtvis, om det ska stängas ner så där, kan man säga så här, att då är ju risken för, eller sannolikheten för, en militär intervention rätt så mycket större. Så kan man säga. Men är det så att det behövs nödsändningar och så vidare för att få en tillräckligt utbredd medvetenhet hos befolkningen, då kommer det att bli det också. Men det har egentligen aldrig varit någon diskussion om var egentligen allt det här ska landa. Det kan bara bli på ett sätt. Det har varit förberett hur länge som helst. Och det kan ju leda till att man drar vissa slutsatser angående de här vaccingrejerna också då. I den meningen. Och återigen, alltså det här med att riskgruppen är vaccinerad och att fast de är vaccinerade, och så redovisas det som att vaccinet skapar överdödlighet i den meningen. Ja. Det, riskgruppen har ju en klar överdödlighet gentemot det övriga, så är det ju. Det kan man ju säga, men det ligger ju liksom i sakens natur. I sig själv då, så att säga. Och det kanske man ska fundera lite på när det gäller det här. Men vi kommer tillbaka till det igen då. Den gamla covidiotin. Kraftverket i Karlshamn då, det stoppas för att elda med mer olja i vinter då. Det måste bli en revision där, och ja, vad ska man säga? Det är väl ett bra tecken då. Karlshamnsverkens oljereserv har gått för fullt i september, samtidigt som man tappar ur vatten i vattenmagasinen i Sverige och höjer drivmedelspriserna radikalt. Men inga samband, nej. Nej. Ja, Karlshamnsverket, det är alltså oerhört vanligt där att tecken på att det råder effektbrist i systemet, och säger kraftverkschefen Henrik Svensson till en tidning här då. Och nu stängs verket för 4 veckors revision för att kunna användas mer i vinter, och det kan man ju kanske tycka var passande liksom. Så passande. Och ja, det gamla oljeverket i Karlshamnsverket är i vintertid en så kallad effektreserv upphandlad av Svenska Kraftnät, som kan aktiveras i situationer då finns en risk för en akut elbrist när inhemsk produktion och import inte räcker till för att täcka landets behov. Och ja, man får väl säga som, ja, jag vet inte, som spar man har, så Kajsa Varg, då kanske man inte ska hälla ur vattnet, och man kanske inte ska köra vindkraftverk som elmotorer till exempel. Eller också så är det ju bara fantasier från Boris Johnson, det får vi ta honom på orden i den meningen, men det är ju trots allt inte vem som helst som har arrangerat då kraftförsörjningssystemet kring det där, det ska man också ha riktigt klart för sig, och det är ingen tillfällighet givetvis. Nej, så är det inte. Och vad vi ska säga, det blir ju kanske inte jättemycket mer tydligt, för det går inte helt enkelt. Det är bara vad det är i så motto. Vi kommer att få se så dumma saker som det behövs för att människor ska dra efter andan och tänka till. Och vad kan man säga, som vi gjorde en bild där då, som Marcus textsatte med inducerad kraftförsörjningskritikalitet i tiden. Och så är det ju. Det gäller ju att visa, det gäller att skapa optik, det gäller att få människor att tänka efter i det här. Tänka på verkligheten, hur kan den möjligen se ut med avseende på vad vi ser utspela sig framför näsan på oss. Och tittar vi lite bortom och tänker, vad ska bli av det här sen? Vad kan syftet vara? Är det här någonting som gynnar den djupa staten? Är det här någonting som gynnar de här enskilda intressena? Är det verkligen så? Det behöver skapas optik för att människor ska förstå vad det är för någonting de ser.
Det är jätteovillkorligt. Chockbesked kommer i svensk damtidning faktiskt, och han påstår sig vara Charles och Camillas okände son, och den här figuren är alltså skrämmande lik, säger man då, och han kräver att man ska göra ett DNA-test i frågan. Och är det så att den här figuren är son till de där två? Ja, då är ju den brittiska tronföljden lite snett ute, skulle man väl kunna säga. Och det kom ju passande i tiden med drottningens höga ålder och skandaler i övrigt och IRS och SEC inne i skatteparadisen. Offshorebankerna. Mm. Det ser ut som det är någon som har haft lite timing i den här frågan. Lite grann som att det tycks vara det här har gått ut på hela tiden egentligen. När man tänker efter. Mm. Ja, det är bra att känna till det här nu. Det är helt säkert. Vad som är bra att känna till också, det är det här med brinntider på energi och att energi inte kan förstöras. Det är en ganska viktig pryl att tänka på också. Och 15 företag står för en fjärdedel av Sveriges utsläpp. Man pratar då naturligtvis om kol, den fruktansvärda koldioxiden. Och det kanske man ska också beakta, hur fruktansvärd det där egentligen är. För vad? Och varför? Men den är inte så fruktansvärt om det visar sig att den här klimathysterin är en ren bluff. Då är den inte så fruktansvärd, koldioxiden. Mm. Men vi är ju inte där än, men nästan. Nästan är vi där, faktiskt. Och de här 15 företagen, ja. Gissa. Jaha, det är rätt så tydligt med amerikanska ambassaden i Sverige, och som åstadkommer massa saker då, sådär att ja, man har gjort någonting så fint som Freedom Online då, kallar man det för, och ja, det handlar om Advanced Internet Freedom, vilket är nödvändigt eller ökande sammansatt med pressfriheten, och det här har man slående ett slag för, och det är naturligtvis jättefint att svenska politiker har agerat för det här, och det här med ett rent internet, och så Mike Pompeo åkte runt med det här MOU då, alltså Memory of Understanding då. Det kan ju också vara en grej att tänka på, hur är det egentligen faktiskt, och ja, våra politiker måste ha utvecklats något helt otroligt på sista tiden alltså. Eller så är det på ett annat vis. Och nu kan man säga så här, nu döljer man inte det så mycket liksom, utan det sätter amerikanska ambassaden ut det här nu. Men svenska tidningar. Ja, som det kan bli. Jaha, det regnar pengar över aktieägare i dagens PS då, och det innebär ju om kurserna faller nu direkt så kommer väldigt många bli jävligt missnöjda alltså. Så. Och alltså att säga, om utdelningen hinner före i tid då, innan det här fallet kommer då, då blir ju kanske några färre missnöjda helt enkelt. Eller mindre missnöjda. De flesta människor har inte, får inte så mycket aktieutdelningar sådär då. Det här är så att det är ett system som är jättestort helt säkert. Garanterat är det. Men det ska vi inte prata om nu. För hela den där frågan med ekonomin är intellektuellt död egentligen. De har vetat om det här hela tiden. De har vidtagit mått och steg för att kunna dölja det här, vad som måste ske ändå. Ja, det har de liksom hållit på med. Och det här har blivit övertydligt då sen, ja, ska vi säga, med valutaattacken mot svenska kronan och brittiska pundet, kan vi ju säga att då är det jättetydligt och ja, alltså de här jättestarka tecken då, 71 till exempel,
petrodollarn och i förhållande till dollarn till guld då. Och ja, 85 kreditavregleringen i Sverige. Ja, och så vidare då fram till valutaattacken mot kronan och pundet för att släppa den fasta växelkursen i den meningen. Skapandet av skuggbanksystemet, kunna blåsa upp ännu mer fiktiva bubblor för att likviditetsförsörja realekonomin. Man gjorde en ursläppning då av trycket då 2001 med det här Building 7. Rejält med stålar, helt enkelt. Ja, och dessutom massa Pentagon-pengar som inte gick att redovisa vad de var, hade tagit vägen. Ja, och sen är vi då framme vid kriget mot terrorismen, drar igång en offentlig konsumtion. Tog vid. Och skulderna gick dit de gick. De gick norröver, helt enkelt. Ja, eller söderut, om man vill uttrycka det som så. Ja, och sen har vi väl i stort sett kommit fram till idag då. Det här har ju varit efter då man gör den här historien med Lehman och det här. Så har det ju varit ett jävla trasslande. Och sen kommer man då in på de här 7 stycken länderna som måste invaderas. Och ja, solidariskt ekonomi och demokrati utvecklas och så vidare. Tendensen är uppenbar. Det har inte blivit så bra på så många ställen under så lång tid, helt enkelt. Eller? Ja, ni ser ju, ni kan ju det här, faktiskt. Jaha, feta eller magra mejeriprodukter, vad är bäst nu? Studie väcker tvivel, och det här är lite intressant kan man väl säga, med kosthållning och Livsmedelsverkets roll i det här. Vad har de gjort för någonting över tid? Vad har syftet varit egentligen? De här livsmedelskedjorna, hur är det med dem egentligen? Jag ska väl inte direkt kritisera på det viset, men vi kan väl säga så här, att det är uppenbart att till exempel ICA-handlarnas förening håller på med en typ av företagsamhet som kanske inte är egentligen vad man kan förvänta sig om man har tänkt sig ett långsiktigt hållbart samhälle. Mm. Och det är klart att om man hela tiden söker större lönsamhet, så blir det naturligtvis, då ger man eftergifter på något annat alltså hela tiden. För man vill ju hela tiden tjäna mer där då. Och det är frågan om, vad ska kanske inte det där vara någonting som ligger under någon form av kontroll då? I den meningen. Eller det kanske bara blir ändå som att den här liran från Stena hamnar på elmyndigheten då. Sådär, han sitter på dubbla stolar. Eller är det... Så, måste det vara så. Mm. Vi har ju aldrig sett riktigt hur det går om man försöker bygga ett samhälle som faktiskt är så bra det går för människor. Och att man, människor är överens om att det är rimligt att man gör på det viset. Det har vi aldrig sett någonsin under människans historia av någon jävla anledning. Av någon jävla anledning så är det på det viset. Vad kan det vara, månne? Ja, å andra sidan kan man ju säga så här, att tillgångsfördelningen på jorden har aldrig varit så skev som den är nu. Man kan ana ett samband. Man kan ana ett samband i det här. Så är det också. Jaha, och det här går ju ut på då att man ska härska genom söndring, som alla kommer ihåg och vet nu, att Miljöpartiet vill ju då, parallellt med det vi ska komma till nu, då vill de att man ska spara vinden då till vindkraftverken och ja, då är det inte roligt att vara politiker, det är helt säkert. Och man kan ju inte tycka det är sådär jättekul heller när, ja, vad ska jag säga, en brittisk politiker då, han blir då pressad, och inte på som vanligt ekonomi och utrikespolitik, utan på då det här med kvinnliga kroppsdelar. Och det vad man kan säga... Så här, att det här är inte vem som helst, eller, men vi ska inte göra partipolitik av det där, så att säga. Men ja, man frågar om det var transofobiskt då, eller transfobiskt, att säga att bara kvinnor har en livmoder. Ja, och ja, vad ska man säga?
Det är någonting som inte skulle sägas. Det är inte rätt att säga så, säger den här politiken. Och det måste ju ändå... Frågan är, vad är det där till för då? Är det för att folk ska liksom tycka att men det här med HBQT, Susan, det är vad det är och folk ska förstå det. Kan det vara så nu? Kan det vara så? Eller rätt sagt, kan det på något vis inte vara så? Det här handlar om folkbildning. De här rörelserna, de här strömningarna, de är skapade med det som syfte och ingenting annat. Och det är de som skränar högst i de leden som är längst ifrån bollen, om man säger som så. Och de, så att säga, rättfärdigar sin egen individuella existens, moraliskt alltså, genom att hålla på de här stollerierna. Och de här avarterna måste bort nu. Och det är inte lite grann, och det kommer inte bara vara gjort i en användning. Så är det också. Och ja, vad ska jag säga? Lavrov tycker att ja, man måste ta tag i det här med utrikespolitiken. Och det här är lite speciellt, kan man väl säga, för svenskt vidkommande. Och de har ju en massa intressen i olika länder. Och Sergej Lavrov vet ju dessutom då uppenbarligen vad Sundsvall och Kubal och E18 och E4 ligger. Det vet han helt säkert. Han vet vad Ryssland ligger också. Det är också helt garanterat. Han vet att det var någon sån här liten konstig variant där uppe i norra Ryssland vid gränsen mot Finland där, att ja, och hur gick det till? De kom bara över där då i Finland hur som helst, och så hamnade de, så rann de ner i Ryssland alltså. Och han tycker då att i måndags då, att eller rättare sagt på måndag, meddelade president Vladimir Putin att ledarna för Förenade Rysslands vallista skulle leda specialiserade uppdrag i sitt partiarbete. Lavrov för sin del kommer att leda kommissionen för internationellt samarbete och stöd för landsmän utomlands då. Och mycket måste göras på den fronten, inklusive uppdateringen av migrationspolitiken, betonade Vladimir Putin. Och de här migrationsrörelserna, kan man ju säga så här, att de är nog inte riktigt så dumma i Kreml att de inte förstår vad det är för någonting som initierar de här migrationsrörelserna. Ja, de förstår helt säkert att USA kommer klampande och ska ha en internationell koalition med sig. Det förstår de helt säkert. Men det kan ju vara så också att de förstår vad det är som styr den här verksamheten. Och den är ju då NATO-ledd mer eller mindre. Och vad NATO är för någonting. Vilka styrspakar som finns till NATO, Atlantic Council och såna här grejer. Det kan ju vara så att de fattar det här faktiskt. Och nu ska det här tvättas bort. Varken mer eller mindre. Och det måste ske genom att befolkningen faktiskt förstår vad det är de ser för någonting. Rakt framför. I öppen dager. Så. Ja, det är norsk ubåtsbas i från kalla kriget tog vi upp här i ja, våra skulle det vara, eller kanske tidigare, det var kanske några år sedan till och med det här. Men det är som sagt, det är en fråga i det här, och en annan fråga är liksom när man börjar rota i det, vad hittar man för namn då? Då hittar vi till exempel den norska familjen Hagelin då, som hade en deltagare som hette Boris, och hans inblandning i århundradets underrättelsetjänstkupp när några passar på att lyssna av 150 andra länder, alltså allierade mer eller mindre. Det var väl aldrig så att de spelade spel i de här länderna, och var därför de måste hålla på med den här avlyssningen. De lät bli det, för de var inte så pigga på att tjäna på det, så att säga. Men som av en händelse så lyckades de växa till att bli representerade i 184 länder. Ändå då. Ja, ja. Det kan ju gå till så, av en slump eller något, jag vet inte. Jaha,
vad ska man säga? I fotbollssammanhang är det ju som det är med hederligheten. Det har vi fått klart för oss sedan länge. Det är att det är i hästhandlarbusiness rätt så ja, rörigt. Det kan man säga i den meningen alltså. De här, det handlar alltså om ekonomi i de här sammanhangen som är mycket, mycket större än vad man tror. Och ja. Varför får det där finnas då, tror jag? Är det någon som har del i det där, tror jag? Det får vi snart se. Faktiskt. Och jaha. Vad ska vi säga? Man kan säga att utan den djupa statens interventioner så kommer läget att stabiliseras. Även om det kan bli turbulent en tid först. Och det handlar om Serbien och Kosovo. Man kan också säga att de här valen som har varit där har haft Dominion-maskiner. Och vi vet att Carl Bildt har varit där mycket. Och han har till och med varit där med en amerikansk general och George Soros. Och håller på med Dominion och apparater. Men det betyder kanske ingenting. För det här uppdagade valfusket i USA, det är ju inte något sånt. Det har inte uppdagats något. Och det, för det står ju i svenska tidningar. Ni förstår vilken planka den som går ut från båten och där det simmar en massa hungriga hajar under där, som är Peter Pan. Mm. Vilken planka de här medierna är på väg att kliva ut på eller har klivit ut på. Nu drivs de på utåt. Det är bara så. Det kommer att bli bra i Balkan. Till sist. När kommunikationen är tillräcklig på horisontalplanet så att tillräckligt många förstår tillräckligt mycket av sig själva och sin omvärld. Så är det. Och naturligtvis är det ett antal människor från Balkan då som hör av sig och påstår då att den mest imbecilla befolkningen nu vet om minsann var den finns. Och jag kan inte förstå hur korkade de är i deras hemländer. Och var de än försöker säga att ni måste för fan åtminstone titta vad ni har för telefonbolag. Vad säger de? Nej, det vet vi inte, men det spelar väl ingen roll. Liksom. Har det med någonting att göra? Ja, men det är ju inte bara där helt enkelt. Det finns på annat håll. Man skulle ju kanske kunna tänka sig att med avseende på antalet gånger som Ericsson och de här gänget liksom har torskat nu då. Ja, då kan man väl tänka sig att då borde någon svensk reagera. Men nej, icke. Så är det inte. Nej. Afghanistans banksystem uppges vara nära kollaps. Ja, det kan man väl tänka sig. Det kan man väl tänka sig. Och om de nu har så mycket kontanter ändå så låt det kollapsa då för helvete. Det är väl inte mer. Men när det gäller naturresurserna får de väl inte så mycket betalt ändå. Och då är det kanske... Det kan ju vara praktiskt att så att säga, göra ett clean cut i den meningen. Faktiskt. Det kan ju vara en bra grej. Förstatliga hela banksystemet till exempel. Ingen dålig grej. Faktiskt. Ja, och det här är naturligtvis mycket kontroversiellt som kommer alltså. Och det är ju synd om den här stackars flickan Dadgo Star som hyllar SSABs gröna stål först i världen då. Mm. Det kommer liksom hack i häl på att man då från olika håll hävdar att det där är ju rena tramset. Det har ju liksom ingenting med någonting att göra. Det, vad är det där för dravel liksom? Ja, grönt stål liksom. Ja, ja visst liksom. Mm. Och ja, kan det vara roligt det? Vi brukar ju säga att det kommer finnas en tid då det kommer, flykten kommer ledas av bankirer följda av journalister och jurister och statstjänstemän och sådär. Och nu smögs det på ett antal läkare också naturligtvis i det här. Men ja, Dadgo Star har väl i och med det här uttalandet kanske ställt sig på
någon plats i, eller på den här plankan då, ovanför hajarna. Som, hon tycks stå långt fram, alltså. Det där var kanske inte någon sån där jättehöjdaruttalande. Det är ju inte så bra om det här med klimatprylen är en bluff. Och stå och säga att det där är bra. Man får ju en känsla av att hon har pysslat med annat då, helt enkelt, än vad hon har sagt. Mm. Men det måste exponeras, det måste skapas optik, det måste kunna leda vidare. Den här optiken måste, så att säga, leda människor vidare i tanken när de ser den. De måste kunna bygga egna bilder själva och sen sätta ord på de här bilderna också. Så vidare, så vidare. Jaha, vad händer då i USA sådär? Och ja, man vill ha en liten... vad ska vi säga, revision. Det vill man ha hela tiden, och man vill att justitiedepartementet ska förklara sig i fråga om varför man har då lagt ner olika mål mot, ja, kineser till exempel då, och ja, de är anklagade för att gömma då militära hemligheter eller information då, eller tagit sig eller kommit över och såna här grejer. Varför kommer det där så egentligen? Och återigen, alltså, det handlar inte om Kina, det handlar inte om Ryssland, det handlar inte om USA i den meningen som länder med sina befolkningar. Det handlar om den djupa statens roll i de här länderna och hur man måste koordinera det här för att kunna motverka den djupa staten de här länderna emellan. Det är vad det här handlar om. Och det är ju ett jättearbete naturligtvis, och det planläggs av datorer då. Och det har vi sagt många gånger nu, och det handlar om de här jävla kvantumdatorerna och den här artificiella intelligensen. Det är det huvudsakliga syftet med det där. Och de älskar naturligtvis när det kommer såna här småsaker då, att det här är till för befolkningskontroll, det ska avfolka hela jorden och bla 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 bla. Och det ska man väl säga först som sist, om man nu från den sida som motverkar den djupa staten har haft koll på den här pandemin sen 99, så förefaller det ju lite märkligt att det här förloppet har kunnat se ut som det gör nu, med mindre än att det är meningen att det ska se ut som det gör nu. De har ju inte haft lite tid på sig. Alltså, den sidan har också klart för sig att det här systemet är skuldmättat och att det här inte går längre. Det är helt säkert. Och det skulle i sådana fall innebära då att man har gett då den motståndarsidan så mycket handlingsfrihet att de lyckas med ett, ja, biologiskt angrepp på hela jordens befolkning. Och dessutom har man givit dem en friskrivningsklausul. Va? Jaha. Ja, men ursäkta mig, men det verkar lite så, va? Det verkar lite så. Men med det inte sagt någonting om de virologiska effekterna av något i det här. Men man ska ha riktigt klart för sig här nu, alltså. Militären pantar in en hel del, och det gjorde då Donald Trump också. Om man har... Man har så att säga inte bara skjutit sig själv i foten, man har skjutit sig själv i pannan. Om det här är ett biologiskt vapen på det viset. Sen kan det ju för sig då vara så på det viset att det innebär någon form av biokemisk effekt då. Men som sagt, det är, riskgrupperna är riskgrupperna, och riskgrupperna har överdödlighet redan utan covid eller covidvaccin eller vad man ska säga. Så är det också. Och när man då från svensk sida hävdar då att man, ja, det har varit mycket högre dödlighet, alltså medellivslängden sjönk under 2020. Mm. Då ska man tänka på att den sjönk någonstans ifrån. Och det man gör då för att garantera det här egentligen, det är att man höjer alltså 19. Det gör man. Det är liksom inte svårare än så. Och den här leken med statistik är vad den är, och den är jättepraktisk att ha för den djupa staten, därför folk tänker inte alls i de termerna, de tänker bara rakt på vad de hör.
Jag tänker inte att det kan finnas ett syfte, alltså en metod som används för att skapa de här opinionsbildningsmässiga effekterna som djupa staten håller på med. Så det har de alltid gjort. Men det tänker de inte på, utan de läser saker i nominellt värde i alla fall, fast de egentligen borde låta bli det. De borde tänka efter och försöka att nej. Så, men det händer inte i tillräckligt stor omfattning. Men det är på gång, det är på gång, det är på gång. Och ni gör ett jättejobb för att se till att det går snabbare. Och den här rörelsen som vi bedriver, den drar till sig uppmärksamhet. Alldeles säkert. Helt garanterat. Och det gäller att få folk att haka på det här tåget nu. Det här tåget av upplysning. Jaha, och i USA så har man då en marinofficer som kritiserade då de militära ledarna över den här utdragningen ur Afghanistan, och nu sitter väl han lite i hissen då, och då gör man naturligtvis stort nummer av det här, och då kan vi väl konstatera då att den här militära ledningen i USA är inte helt homogen moraliskt sett, och här i Sverige är det inte känt om vi har några militärer med moralisk hållning värd namnet faktiskt. Det är uppenbart att vi har en ÖB i Pride-tåget och vi har en mustchef som tycker att MeToo är en bra grej. Mm-hmm. Och man kan väl säga att de företeelserna, det är partiseringskulisser. Och man skulle väl kunna misstänka att, så att säga, den strategiska skickligheten ska ligga på nivå något över att hålla på och fjamsa i den typen av verksamheter och inte begripa vad det där är för någonting. Man kan säga den mustchefan där. Nej. Hon måste kunna räkna ut sådana saker, det är alldeles säkert. Det är alldeles, alldeles säkert. Men hon kan inte det då. Nej. Å andra sidan, tesakt är tesakt nu och stackel finns både här och var. Och vi kommer få se enorma förändringar gällande den svenska militären, givetvis. Hela förutsättningen för den där verksamheten är ju, ja, inte alls vad som har sagts. Vi vet ju det gamla vanliga, ryssen kommer anfalla som vanligt och bla bla bla. Och Hultqvist, han åker vänstervarv runt och skriver försvarsavtal, samarbetsavtal av någon anledning, vad kan det bero på? Status quo tycks i alla fall inte vara det som man tror ska komma att gälla, så kan vi säga. Och det innebär väl i så fall att det är någon form av större förändring på ingång. Det tror det var oundvikligt helt enkelt. Ja, och det tror jag inte någon har missat vid det här laget. Företagen litar inte på sittande regering, och det kan man ju säga är lite sådär speciellt. Och ja, det är lite som när man läser om det här på DI till exempel, så DI får ju göra otroliga insatser nu för att framställa sig själv som kompletta idioter. Och det är ju liksom rakt ut alltså så. Och jaha. Det är en nödvändig uppgift för styrande politiker att upprätthålla förtroendet för de demokratiskt valda och medborgarnas tilltro till skattesystemet. Ja, det räcker alltså inte för att förklara hur det fungerar då, så att folk förstår varför det här är det mest lämpliga. Det duger inte. Utan det ska bygga på förtroende, inte vetande och vetskap alltså. Nej, men det är ju lite sådär speciellt. Och ja, man så att säga en alarmklocka för landets beslutsfattare, och jag vet inte heller vad man ska säga i det här. Ja, det är ju som det är med den saken helt enkelt. Så det är i alla fall som när ett barn som ljuger för andra barn det här. Det är inget annat. Det är liksom bara jättepinsamt alltihopa. Och ja, Stefan Löfven ser så där lagom nöjd ut då. Och ja, vem vet, de kanske tror att det skulle bli särskilt mycket annorlunda oavsett vad man satte dit för någon politisk adel.
i samma system med samma inneboende mekaniska funktioner alltså. Och en djupstat som håller på med hållhakar till höger och vänster. Men de skulle släppa, för det första skulle de ju absolut släppa fram en regering som innebar problem då. För dem själva. Mm. Ja, och när man flaggar för att Liberalerna och ja, vilka det nu var, tre partier nu som ligger liksom på gärdsgården för att åka ur. Då kan man ju dessutom säga så här också. Om vi då absolut, eller om vi har haft valfusk, men det har vi absolut inte haft så ska jag säga. Så kan det ju vara så illa att man har hela tiden räddat en antal partier då, eller de som man vill ha med då, som i den här kulissen. De har räddats kvar i systemet. Det är väl lite tjusigt. Men det blir perfekt om man har 4% spärr och två partier. Man var bra liksom. Ja. Varför inte ta 20% spärr på en gång? Varför spärrar för överhuvudtaget? Om det ändå handlar om att människor ska förstå sin verklighet bättre. Varför ska det finnas spärrar? Kan det finnas en anledning, och vad kan den anledningen vara för någonting egentligen? Kan det vara någonting annat än att kunna filtrera bort icke önskvärda viljor ur den valda församlingen? Kan det vara något annat ens? Det kan man ju tänka på om man känner sig manad. Och det borde många göra vid det här laget, tycker jag. Jaha. Englands premiärminister talar om vindskapande vattenkraft och vattenmagasinen töms i Sverige till skenande drivmedelspriser och oljeeldning. Det kan man ju säga är en rätt så dråplig situation. Och många borde faktiskt ta fasta på det här och tänka efter vad de här delarna egentligen innebär i förhållande till varandra. Och vilka konsekvenser det här för med sig. Ja, jaha, bensinkrisen i England då, för där är det ju väldigt dåligt med bensin här. Och för övrigt det tycks det vara dåligt också på Circle K på beställningssidan här med datasystemen just idag. Har det varit, jag vet inte hur det är just nu vid den här tiden, men det var tidigare idag så var det så i alla fall. Och det kan man väl tänka sig att de nästan har tagit fasta på vad vi har sagt under mysen. Det måste bli 100 spänn liten för diesel och så vidare. Mm. Och de har alltså micklat med de här jävla, ja, som jag ska säga, förbränningsmotorernas energitillförsel hur mycket som helst. Alltid. Alltså, det är jätteruttet. Sådär. Men det här kommer att reda ut sig. Det kommer till och med bli bättre miljö bara rakt av. När man får bort den här djupa staten och den verksamhet som de har stått för. Under ja, ett antal hundra år. Det kommer att bli mycket, mycket, mycket bättre. Och det kommer att visa sig att väldigt många saker inte är alls vad man har föreskrivit eller beskrivit att de är. Och det ena kommer leda till det andra och så vidare. Så. Jaha, det är stämningshöjande med andra ord när man säger att bensinkrisen är en direkt konsekvens av Brexit. Och det kan man väl, ja, tycka är lite magstarkt kanske. Faktiskt. Och använda det som argument. För det är ju liksom inte så det är. Men som sagt, det gäller att skapa polarisering så mycket det går. En rejäl partisering är mumma mumma för den djupa staten. Jaha. Och den här Milli då, han har varit på kongressförhör eller om det var senatsförhör. Och ja, man kan väl säga att ett antal generaler har vittnat om att Joe Biden är vidtalad om det olämpliga är att dra sig ur Afghanistan på det sätt som skedde. Och det i sin tur är ju någonting som motsäger vad Joe Biden själv har sagt i augusti. Så det verkar inte ens vara så där särskilt ja, kontant stämning om vi säger som så då. Nej, det verkar inte vara det. Faktiskt, det verkar vara lite dåligt helt enkelt. Och det börjar bli lite intressant då när militären och så den egna militären går ut och vittnar mot
presidenten i så mått. Och vad är det för någonting? Är det någonting som säger att militären på något vis ställer sig i förhållande till presidenten på något sätt? Eller? Det här med att han är överbefälhavare, det verkar ju lite konstigt då. Att de, jag vill bara säga åt dem att hålla näbben. För inför befolkningen så är det ju uppenbart att det ligger en spricka där. Vadå, har vi en snubbe som vill någonting och så vill militären någonting annat? Hur fan ska man lita på dem där liksom? Vem är det som bestämmer när och var? Under vilken förutsättning egentligen? Det vågar fan skicka någon i krig på de grunderna. Eller? Det blir katastrofen när han lägger sig i och hej, och ska det vara så där? Kan det vara så där? Eller också är det så här att det är någon som har tänkt det här. Någon har planerat det här för att skapa den opinionsbildningsmässiga effekt som vi nu får av det här. Det kan ju vara så att det här är planerat. Någon har tänkt. Och så vidare. Kraftig nedgång i antikroppsnivåer efter 7 månader för dubbelvaccinerade. Ja, jag vet inte hur många sådana här grejer det ska behöva komma upp. Det finns ju en uppsjö med plastlappar och piller och jag vet inte vad. Och ja, jag antar att det är giftmördar dödsdoser i allihopa då, eller? Kanske. Speciellt. Och ja, man har inte ens lyckats få stopp på det här från Donald Trumps sida. Alltså man har bara liksom... Men problemet är ju att covidiotin bröt ju ut liksom. Under Donald. Han har ju varit med om det här. Och som sagt, de har haft koll på det sedan 99. Och har de glömt allt det här? Och de visste att systemet var skuld. Men är det trovärdigt? Och den amerikanska militären som kritiserar Joe Biden nu till exempel. Det spelar ingen roll. Varför ska de kritisera honom för? De ska ändå dö. Jag menar, de ska skydda befolkningen mot sån skit som biologiska angrepp. Det är ett garanterat högmålsbrott i så fall. Det är en underlåtenhet som liknar fan ingenting. Eller menar de att underrättstjänsten har inte upptäckt det här? Inte? Nej. Ja, och det här Space Force, det, nej. Nej, ingenting. Inga i NSA heller, nej. Nej. Och kontrollen över Ericsson, det var ju liksom bara den där, ja, varför då liksom? Det var väl ingenting. Nej. Nej. Ja, det får vi se helt enkelt. Men jag är faktiskt 100% övertygad om att det kommer bara att bli mer tydligt här. Så. Jaha, kärnlicenser är ju en intressant fråga i de här sammanhangen och gamla Macar och iPhones och PlayStation 3 och Nintendo och 3D gamingkonsol och så här och antal då såna här smart TVs och så vidare. De har en ände på sina licenser och de kommer kanske tappa lite så där internet konnektivitet helt enkelt. Och vem är det egentligen som håller det? Till vem är det de betalar det här hela tiden då? Allihopa. Ja, det är ju inte till YouTube och Google och så är det ju inte. För de kunde man ju bara slänga ut hur som helst ur Kina och nu hotar ju Ryssland med det också. Så det är ju någon annan. Och den här kryptovalutan, den verkar ju gå att spåra hur lätt som helst. De verkar ju ha fullständig kontroll på varenda jävla rörelse i det sammanhanget. Tillräckligt bra koll för att lagstifta kring den i Kina till exempel och säga nej, all handel blir där förbjudet. Ja, då vill det nog fan till att man kan kontrollera det också. Inte bara sitter och säger så och sen inte kan följa upp det. Mm. Ja, hur är det egentligen? Vem har koll på vad i de här sammanhangen? Det får man fråga sig nu. Jaha. Det är ju en... ja. De här, vad ska man säga? Det är en rad olika så här, elektroniska komponenter i de här sammanhangen som använder de här digitala certifikaten. Och ja...
för att säkerställa ett säkert internet då. Eller hur? Och de här då går ut i morgon då faktiskt. Och då kan det nog bli lite svart på sina håll, absolut, absolut. Så. Och ja, vi får ju se hur mycket som behövs. I vilket avseende. Det kommer naturligtvis bli det minsta möjliga. Så det ska vara minsta möjliga lidande i det här. I någon verklig mening alltså. Sen att folk får sina värdegrundade föreställer känslogrundande värderingar ifrågasatta. Det är ju vad det är och det måste till, för visdom är bara helat lidande i den meningen. Faktiskt. Elon Musk tycker att bygg fler kärnkraftverk, dagens PS. Och det är bra att komma ihåg nu med de här reaktorerna, nyare modell då, säger man då. Men då var det ju på 50-talet då som den här Savanna byggdes. Ska man väl kanske, eller projekterades då. Så någonstans verkar det konstigt att det är som det är, helt enkelt. Ja. Men som sagt, det kalla kriget var ju vad det var och det var av en anledning. Man varnar för energikris som på 70-talet, risken är större än man tror. Och ja, vad ska vi säga? Då kanske man inte ska öppna vattenmagasinen i så fall. Det verkar väl lite dumt. Och man kanske inte ska köra det som folk säger vara vindkraftverk då, som elmotorer. Det verkar ju jättedumt. Eller så har ju Boris Johnson, påstår han, helt galna saker. Alltså det här med, ja, det här med Nordanvinden och det här. Det är ju bara att konstatera det. Ja, och klimatfrågan är ju vad den är i det här. Det är ju inte så där exakt ytterpyttesmå saker det här nu. Som det här handlar om och destillera ner till. Det är ju rätt mycket som, så att säga, inte är riktigt som alla tror. Så kan vi väl i alla fall säga utan att vara förjävliga. Jaha, men Google i krig då, angående ett litet skadeståndsbelopp där, fan, det är en hel del, alltså ja, 5 miljarder dollar då, det är ju rätt så mycket pengar kan man väl säga. Och då klagar man då från Googles sida på att man, så att säga, ignorerar Apple. Men Google betalar väl för sina kärnlicenser de också, och det gör ju Apple också i det här. För övrigt är det ju märkligt med att de här allihopa alltid har servrar i Sverige. Är inte det konstigt? Och här har vi FRA-lagen, och den har man ingen annanstans. På andra ställen får man inte lagra data på det viset. Här finns det ett krav på att man ska då, enligt FRA-lagen. För det måste kunna användas för att bekämpa terrorism. Ja, vi har allt, sa ju Donald Trump. Ja, man kan ju säga så här att det vore ju jävla helt idiotiskt att ge sig in i det här öppet som Donald Trump gjorde. Med mindre än att man redan hade allt i den meningen. Och att allting som skulle komma redan var minutiöst planerat i det här. Ja, värt att tänka på kanske i det här läget. Jaha, och vad ska man säga? Kanada, ja, använder då så att säga covid-19-pandemin för att testa propagandatekniker. Och ja, Five Eyes Burning Like Fire är väl det närmaste man kan säga i den meningen. För Australien är ju som de är. Och det ska man väl säga också, att det verkar otroligt hårt det här i Australien med det psykosociala klimatet då. Det har förbättringspotential, närmast obegränsat verkar det som. Och ja, det kan nog bli lite rörigt där helt enkelt. Och ja, på tal om ubåtar och annat, och som naturligtvis kommer tillbaka till också. Men att använda då, testa propagandatekniker och genom att använda covid-19. Men vad säger det då liksom?
Jag menar, underrättelsetjänstkollektivet Five Eyes. Men man får ju ändå någonstans anta då att underrättelsetjänsterna är hyfsat styrande för utrikesdepartementen och så vidare och sådär. Mm. Och militären är inblandade i det här också. Ja. Och så är det propagandatekniker. Det duger alltså inte med verkligheten som beskrivning. Utan det är propaganda som gäller. Jaha. Mm. Vad är det som inte stämmer, de menar? Vad kan det vara? Ja, pröva med allt. Men ja, det är lite sådär halv... Jaha. Det är dags för framtidens vaccin. 3D-utskriven lapp som fästs på huden. Och vad ska man säga? Jaha. Men det är naturligtvis alldeles proppfullt med nanopartiklar och hej vad det går i de där sammanhangen. Man kan ju undra vem det är som finansierar de människor som sitter och driver skräckpodden framåt. Det är ju inte utan att man får ett litet lätt intryck av att det sker nog med viss baktanke helt enkelt. Det är inte fel att vara lite försiktig i de här sammanhangen. Inte rusa med känslan som en jävla idiot hela tiden. För då blir man som en idiot till slut helt och hållet. Sådär. Det kan vara bra att ha lite eftertänksamhet, lite mer kyla faktiskt. Sådär. Även om det kan vara aldrig så lätt att halka in på det. Jaha. Regeringen kallar till presskonferens efter kravet om hävd gravfrid vid Estonia. Ja, vad ska vi säga om det? Statens haverikommission har haft en liten session då, eller litet, och Micke Damberg, han höll en presskonferens, och jag vet inte vad man ska säga i det här. Som sagt, det är uppenbart med det här bogvisiret också vad som har hänt i den meningen, och ja, att man valde att lägga det på Muskelkajen så dags och inte tidigare, det hade naturligtvis sin förklaring med hur det, så att säga, psykosociala läget såg ut på Muskelbasen tidigare. Man hade nog velat låsa in det där rätt så snabbt, va? Det har nog varit bra. Och ja, det kan vi ju fundera på. Vad det kan vara för någonting som hände på Muskelbasen, eller som var på Muskelbasen som gjorde att man inte la det där tidigare. Det kan man ju undra lite över. Fotbollsskandalen naturligtvis. Förundersökning inledd mot tidigare chefen då, som har naturligtvis suttit i fotbollsförbundet och delat pengar till små hemmaföreningar och fått kickback och såna här grejer då i vanlig ordning. Men det är ju inget nytt. Vi är ju jordens mest fotbollskorrumperade, eller korrumperade fotbollen på jorden. Man fuskar ända ner i division 5 då, enligt engelska experter då, som förtjänstfullt nog tar upp den här frågan med Stockholmsbyråkratin och säger att ja, så fort man försöker närma sig Sverige i den här frågan så kommer de där jävla Stockholmsbyråkraterna liksom, ja, och beter sig precis som de har gjort i 350 år, och menar kanske någonting, de har någonting med Västfaliska freden att göra. Kanske det där grejen med Polen också kommer att komma lite mer av i så mått, och alltså, det skulle kunna vara så nu här faktiskt. Det ska vi komma tillbaka till. Jaha, det saknas en båt som heter Dodona i 1915 års skeppslista, och det stöder den här teorin, den där vrakfyndet, va? Det här vrakfyndet är lite samma sak skulle man kunna säga. Det finns en annan liten följetong som går, och det är ju den här Villa Kassman då, naturligtvis. Och det här är ju samma tid alltså. Så är det ju. Ja. Det är häradet alltså kring det här. Och ja, vi skulle kunna ha någonting med bäring på det ena och det andra här. Faktiskt. Det kan det ju vara. Sådär. Mm. Men det återstår väl att se, naturligtvis. Det gör det ju. Vi får lugna oss lite, men det kommer garanterat nog. Det finns anledningar till att de här återkommer. Så. Det här är noga planerat, det behöver ni inte oroa er det minsta för. Och ja, vi är rätt så roligt ändå alltså. Att det blir så här hela tiden som man säger det ska bli, faktiskt. Jaha, och varför tog det 30 år innan R. Kelly fälldes? Ja, hur kunde det ta så lång tid egentligen? Vad är det konstigt? Det är ju märkligt. Kan det funnits en tanke bakom allt det här? Kan det vara så? Vad skulle det kunna vara med? Alltså, kanske det här nu växlar upp sig till
Ja, det där fönstret. Just det där fönstergrejen var det. Mm. Ja, men så lite grann. Jaha. Och Milley, han säger rakt ut att Trumps rådgivare kände till mina samtal. Och så kan det väl mycket vara. Mycket väl vara alltså. Det behöver ju inte vara så att Milley är så fullt så dum i huvudet som han ger sken av att vara. Faktiskt. Han kan ju rent av vara med på båten. Så. Och kan ha varit med om det här på ett helt annat sätt än vad vi faktiskt har förstått. Så. Jaha. Och nu åker det förbi någon ungdom här utanför om ni hör en basgång här. Så. Det är ju fantastiskt duktigt. Jaha, Vatikanen, ingen lön till ovaccinerade. Man får tro på vilka tomtar och troll man vill såklart, men man får inte sällan även bära konsekvenserna av denna tro i de här tiderna som är nu. Och man får väl faktiskt tänka sig att den typen av diskriminering, den är väl så där helt enkelt. Faktiskt. Det får man nog sluta sig till. Helt enkelt. Det är inte bara att diskriminera, inte ens för påven. Och nu kan man väl säga att när de här religionerna nu kommer, det är ju inte så där riktigt lika modernt att vara galen islamist längre som det var för ett par år sedan. Så kan man säga. Sådär. I förekommande fall finns det nog en del islamister som tänker berätta en hel del saker också. Precis som det finns människor i USA som tänker berätta om det här valet just nu. Precis som det finns människor inom miljörörelsen som kommer krypa till korset och berätta om vad de vet i de här sammanhangen. Det finns en massa olika grupperingar inom ramen för det här som har varit som kommer att börja sjunga som kanariefåglar utan någon som helst diskussion. Och det kommer inte göra utvecklingsförloppen mer långsamma i alla fall. Det kan vi ju vara helt på det klara med. Och vad ska vi säga? På temat pinsamt uppenbar folkbildning eller då omskrivet till att den svenska befolkningens imbecilla tankar lägger tarmarna på bordet öppet. Amazons robot beskrivs som en integritetsmardröm. Och ja, vad ska man säga här egentligen? Folk får nog faktiskt tänka efter lite vad den här typen av teknologier för med sig för någonting i fel händer. Och ett enskilt intresse är ett enskilt intresse. Punkt slut. Ingenting annat. Jaha, och dissen av Frankrike ger Saab hopp. Är lite i chock, skriver Saab då. Och ja, jag vet inte vilken utveckling som ska eftersträvas och varför. Och det är klart att när den här nyheten då, som vi i Sverige får se i Omni till exempel då, det är ju också så att Sverige drar nytta av det, eller Saab drar nytta av det här. Och det i sin tur, ja, hur ser det ut i omvärldens ögon i de här sammanhangen? Hur ser det ut i förhållande till de här försvarsallianserna som har funnits? Hur ser utvecklingen ut nu? Vad kommer det här att landa i för någonting? Är det någon som driver utvecklingen i en viss given riktning med vissa insatser avmätta och anpassade för att skapa vissa effekter? Är det så? Eller är det inte så? Sker allting bara liksom, ja, laissez-faire? Det är som manjana. Ja, eller hur det nu är. Man kan ju fundera, återigen. Vrakmysteriet kan vara löst, teorin om det sjunkna fartyget alltså. Och som sagt, innehållsmässigt. Och vad var det på den här båten då egentligen? Det kanske är det som är själva frågan, inte namnet på båten som sådan. Det kanske var, vad var lasten för någonting? Vilka ärenden åkte den här båten? Varför? Den här kommer ju tillbaka hela tiden, varför den är så intressant för? Kan det vara så att någon annan har dykt på den här också? Det kan ju, ja, när den sjönk eller så, det kan ju vara lite fel i det och det kan ligga whatever alltså. Eller om det är en annan båt. Vad kan det vara, tror jag?
Ja, man kan ju säga så här att namnet borde inte vara så omöjligt att ta reda på båten. På 35 meter. Det är ju inte direkt helt ogenomförbart att dyka dit. Faktiskt. Mm. Det är lite lacho. Den här båten kommer att höra av sig. Och frågan är väl om inte den båten kommer få större geopolitisk signifikans än vad Estonia kommer få. Det ska vi inte heller utesluta eftersom de håller på med det här som de gör nu. Förvisso håller de på jättemycket med vrak, men vrak kan precis som gamla hus berätta en massa saker. Mm. Ja. Jaha. Jolian 14 våldtogs av WHO-anställd. Jaha. Vid minst 80 tillfällen blev då kvinnor utsatta för sexuella övergrepp i, det här sammanhanget. Ja. Alltså det är så konstigt alltså att pedofiler drar sig till barn till exempel. Människor som håller på med övergrepp eller är intresserade av att begå övergrepp, de söker sig till organisationer där det är möjligt att begå övergrepp utan att bli straffade. Mm. Ja, det är ju så, eller så är det ju inte så. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Och det finns väl närmast en polisiär kåranda i de sammanhangen av någon jävla anledning. Stort utbrott på med corona i alla fall på Northvolt då, och de är ovaccinerade. Jaha, och det är inte sjukdom det här handlar om längre, utan det gäller att få fler vaxade då. Och det här vaxet hjälper ju inte då mot smittan då, så man blir ju smittad i alla fall då. Man insjuknar dessutom lätt. Också tydligen, men det kanske inte heller spelar så stor roll längre för den svenska befolkningen, utan de vill bara ha lite vax liksom. Ja, ja, men det är som det är med den saken. Jaha. Ylva Johansson åker till Polen och söker svar om migrantdöd, och det där är lite underligt, för de här migranterna, de kommer ifrån Vitryssland då, och vem är det som har skött den här avlyssningen i Vitryssland under hur länge som helst? Kan det vara så att de här migrantmänniskorna då som migrerar här kan ha inblandning i någon form av sån verksamhet? Kan det vara så att de här människorna kanske till och med har hållit på att fiffla mot Lukashenko? Och kan det vara så? Hur har de här dött? Har de dött av ålderskrämpor eller? Eller hur har det gått till egentligen, den här döden? Är det en förtida eller naturlig död? Eller vad är det för någonting? Ja, det lär ju bli någonting som visar sig. Och den svenska syndafloden är ju vad den är, som sagt. Och det lär komma fram inom kort. Jaha. Kvinnliga afghanska domare jagas av mördare, de har dömt då. De här är tydligen frisläppta då av någon anledning, jättekonstigt. Och vad ska vi säga egentligen? BBC är det som går ut med det här nyheten. Det handlar om att de har ringt och dessutom hotat med att mörda. Men ja, vad ska man säga, vad gör underrättelsetjänsterna då? Har de inte märkt det här? Jag menar, de måste ju ha spanat på de här talibanerna hela tiden. Då vill det bara fortsätta då. Det är ju tjänstefel annars. Vem är det förresten som har hand om den här avlyssningen där nere i Afghanistan? Vem är det som håller på med det? Ja, det kan man ju fråga sig i det här läget. Och att de inte har agerat, det säger kanske någonting också i det här. Jaha, ett år efter Amazons flopplansering tänker 100 år framåt i ny teknik. Jaha, vad är det här för någonting egentligen? Det här med Amazon. Ja, jag tror vi har skrivit det några gånger. Ta och kolla lite på Amazon Net Services eller sådär. Ja. Eller Amazon Ericsson eller whatever. Det är bara vad det är nu här. Nu är det ren och skär nedförsbacke till målet. Och nu, ja, nu rullar man sidledes som man inte ens orkar gå ner. Så det, nu är det vad det är, och det är jävligt bra faktiskt. 450 000 vårdanställda riskerar att sparkas efter nya vaccinkrav, och det är ju så jävla, ja, det här gäller ju naturligtvis då inte i Sverige då i
så att säga, samma utsträckning som det gör på andra ställen, som till exempel då i, ja, i USA eller New York då, så där. Och vad ska man säga, det här är ju någonting som, ja, när gäller mänskliga rättigheter ska, ja, och hur blir det då om man gör, man går med på de här grejerna helt vansinniga då liksom, ja, och så visar det sig att hela skiten är en bluff liksom, och det här har varit stageat hela tiden alltså. Men hur blir det då egentligen? Blir det bra det? Nej. Och som sagt, det är ju för jävla slött av det här gänget som försöker motverka den djupa staten, att de har också vetat att systemet är skuld, men de har också sett hur den här finansieringen av Wuhan-labbet, hur svenska intressen har lagt sig i Kinas hand och så vidare och så vidare. Och så släpper man ändå till så att de kan göra då liksom världshistorien genom tidernas största biologiska attack. Eller med attack med biologiska stridsmedel. Är det inte fantastiskt? Eller? Ja, ni hajar ju det där. Det är helt larvigt helt enkelt. Och som sagt, läkarna som går med på det här typen och lånar sig den här typen av skit liksom, ja, de får ju stå för vad de har gjort sen. Så är det ju. IQ-teststudien rullar alltså vidare och piller testas mot covid-19. Utvecklas en enorm mängd då. Och det är naturligtvis gamle Matti som är i farten. Och han ser ut som en stressad tjackpundare, va. Och jag vet inte vad... Finns det något att säga längre i det här? Nej, det gör det faktiskt inte. Optiken är vad den är. Och Putin är positiv till maktskifte i lagom dos, och det kan man ju säga så här, att släppa in den här fiffiga ligan då igen när man har lyckats baxa ut dem ur de rum där de bestämmer någonting, det verkar ju bara jävligt korkat och ingenting annat. De får finna sig i att stå i stutabåset in tills dess det ska slaktas, det ska till slakt av den där strukturen ordentligt här nu. Och ja. Och sen får den förhoppningsvis aldrig fäste igen då. Och det rapporteras alltså om valfusk i Ryssland då, i DN, big time. Och i ljuset av vad som sker i USA nu, där tidningarna har basunerat ut att det har minsann inte varit någon valfusk där. Jaha, nej men då så, då säger vi väl det så länge då då. Får vi se vad vi säger om några dagar, och om inte då så om några dagar till eller några dagar ytterligare. Det kommer, det finns ingen... behöver inte vara orolig för det alls alltså. Jaha, debatt och JK har gjort svenskt rättsväsende en otjänst när man dömer ut det här våldtäktsmannaskadeståndet, och det här handlar alltså om det svenska rättssystemet. Och för övrigt så är det faktiskt inte att vara en rättshaverist, det är som en haverist när det gäller en båt, va? Den här som ligger på botten där, det är en haverist, det är haveristen, det är den som lider skadan som är haveristen. Men här har man lyckats göra till någonting annat, det vill säga någon som är oense med rättssystemet över till exempel att det är helt jävla korrumperat och så vidare, och är nu en fråga för den allmänna opinionen i geopolitiken till och med. Det är ju jävligt praktiskt. Och ja, det är någon mycket märklig situation vi befinner oss i, när det liksom hela tiden måste göras så övertydligt, alltså det, ja, det är konstigt alltså. Och man börjar i England eller Storbritannien då komma på att men vi kan ju fan inte ha utländska intressen som kontrollerar kärnkraftsverksamhet i landet. Jag menar, jaha, så jävla praktiskt liksom. Mm. Det är ju praktiskt. Men det har vi i Sverige också. Ja. Vi har något franskt som kontrollerar något i de sammanhangen. Men det där franska kanske inte är sådär halv... Det är kanske bara lite halvfranskt. Och kanske något annat också. Så är det ju. Ja, det är... som det är med den saken, och det är inte särskilt lämpligt att det här där ligger under kontroll av enskilda nyttomaximeringsintressen. Det är direkt olämpligt och helt hård i huvudet.
Det är lika korkat som att ha ett politiserat rättsväsende, som har politiserad militär eller ja, politiserad polis eller och så vidare och så vidare. Så här. Folk måste förstå vad som krävs för att ett samhälle ska fungera och överhuvudtaget vara ett samhälle. Annars blir det bara katastrof av alltihopa. Och ja, de här, som sagt, de här toppgeneralerna som talar om för lagstiftarna under ed att de faktiskt rådgav president Joe Biden tidigare det här året att han skulle då behålla ett antal tusen människor i Afghanistan för att täcka reträtten då. Och det kan man ju en liten bebis förstå att det måste man göra. Och har man någonting som ska dras ur där, då dras ju det ur, då kan inte de skydda sig själva. Så egentligen innan en urdragning så behöver man så att säga en numerär för att vakta arsle på de som åker in tills dess de är borta. Och sen ska den här nya kontingenten, den ska inte så att säga etablera sig där för någon långvarig vistelse, utan det ska vara en snabb urdragning då. Det är ju liksom det gängse tillvägagångssättet bland folk som är normalbegåvade åtminstone liksom. Men nu blev det ju lite tokigt det här i alla fall. Och ja, det får vi väl ta för vad det är. Förväntad svensk livslängd minskade dramatiskt i fjol och ja, som sagt, det följer från rekordnivå då sådär, och manipulera upp det där, det var väl inte så särskilt komplicerat kan man tänka. Sen blev det ju ett rejält fall då sen när det återgick till normalnivå. Men det skulle de aldrig göra liksom, något så jävla grisigt. Det finns ju inte på en karta. Och ja, jag vet inte. Den här leken med siffror eller vad man ska säga och manipulera folk, det är ju inte liksom någon sån här ja, det är ju inte kärnfysik direkt och jättesvårt att upptäcka. Det borde nästan, men då blir det liksom att man springer kanske på de här lätta bollarna istället om man är känslostyrd och, ja, sådär, så vad ska man säga, någonstans så får det fan ge sig nu alltså. Det här börjar bli pinsamt helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga mer då? Det här med att stänga av saker ifrån ja, nätet då, eller vad man ska säga. Man säger då att YouTube kan bli helt avstängda i Ryssland om man inte släpper på de här tyska RT-kanalerna igen. Men hur gör man då liksom som land när man gör det? Hur går det till liksom? Ja, det måste ju vara den som har hand om hårdvaran i nätet, alltså växlarna och transmissionen alltså. Och kablarna som är liksom någon form av, fast framförallt transmissionen då alltså, som är frågan i det här. Det kan man ju inte undgå att begripa i det här läget tycker man. Men, ja, någon, då måste man ha kontroll över det där, men har Ryssland kontroll över det? Ja, de lär ju samarbeta med amerikanska justitiedepartementet under Donald Trump i alla fall. Skulle det kunna gått den vägen? Det skulle kunna ha gått den vägen, faktiskt. Jaha, och då har man då sagt så här från då rysk sida. Att NATO-expansionen i Ukraina skulle, ja, det skulle överskrida en del röda linjer helt enkelt. Och ja, det kommer tvinga Ryssland och Vitryssland att agera. Och då är det väl så här att du hamnar underlivsporslinet i Ukraina med fokuset, eller fokuset hamnar för hans del i alla fall, där hans son då har vissa affärsintressen. Och ja, i samband med det här då, finns det ju dessutom någon sån här uranaffär, va? Uranium One och Rosatom och sådana här grejer finns där med också. Mm. Och någonstans i det här ska man dra sig till minne vem det var som tjänade på Tjernobyl. Det visar sig att den metodiken är ungefär samma sak som med de här franska ubåtarna. Mm. Ja, det var ju det här liksom, företaget på Bränslevägen i Västerås där. Ja, ABB Westinghouse, ja. Precis. Exakt så. Och ja, atomaffärsvittring, aka ABB, kan vi ju dra oss till minnes. Det är ju en metod då som exponeras här. Eller kommer att exponeras. Det är faktiskt lite tjusigt. Och den har just exponerats innan i samband med den här frågan om ubåtarna. Men det kommer vi strax tillbaka till. Och en sak som är intressant. Det är den här, det finns en sån här spamgrejer som åker runt då. Och det där är lite konstigt att
de får vara kvar överhuvudtaget när de kritiserar Gretis, till exempel Sankta Greta där, eller Dr. Greta eller Gretarded eller vad man nu vill. Det är ju lite märkligt att det får vara kvar överhuvudtaget, att de inte lägger sig mer vind om att ta bort det där snabbt alltså. För det är ju faktiskt folk som tror på de där grejerna ibland. Men och ja, att Facebook låter det vara. Mm. Hur kan det komma sig egentligen? Mm. Det kan man fundera på. Jaha, covidiotin planerades tidigt och varit under uppsikt sedan dess. Alltså. Det har man från den sida som Donald Trump representerar alltså hållit en noga uppsikt på. Och ändå så tänker både Donald Trump och militärledningen ja, få en kula i pannan i princip då alltså. Det är ju ett förräderi mot befolkningen som heter duga att inte agera på det här. Om man så att säga har känt till det. Och det har man. Alldeles, alldeles säkert. Det finns ju ändå dokumenterat. Och har underrättelsetjänsterna sovit så på jobbet så de har missat det här helt och hållet. Med världens största avlyssningsapparater och såna här grejer. Ja, ja, det får den som vill tro i så fall. Det är inget vi kan hjälpa till med. Spelutvecklingsdags for real då. Netflix köper spelutvecklaren Night School Studio. Som sagt, om man nu ska lära ungarna hur det här har sett ut i verkligheten. Då tror inte jag att det finns så mycket mer pedagogiskt effektiva metoder än att göra tv-spel. Eller dataspel då. I de här sammanhangen. Det måste gå att bibringa kunskap den vägen på ett sätt som inte har varit möjligt tidigare överhuvudtaget. Faktiskt. Jag har diskuterat den här frågan med folk som faktiskt jobbar i den här branschen. Och ja, vad ska man säga? Det är väl någonting som diskuteras där också nu då. Och det är en jättebra grej. Naturligtvis. Med den tid som folk lägger på spel. Ja, det är väl bara så att säga att byta ut det till verkligheten helt enkelt. Den storyn duger. Så det räcker och blir över. Faktiskt. Jaha, kändistätt på premiären för Daniel Craigs sista Bond-film. Man kan väl säga att det var ett riktigt stjärnfall alltså. Det var prins Charles och det var hans donna där och ja, och så vidare i det här. Det faller. Stjärnorna faller nu helt enkelt. Det är bara så. Agnes Wold är ju ingen stjärna, kan man väl inte påstå. Hon tycker att trånga tunnelbanor och kramar i överflöd och fulla restauranger. Ja, då tycker Agnes Wold att det är ja, antivaxrörelsen. Det är hemskt alltså, det är hemskt. Och jag vet inte om hon kanske tycker det är bättre med plastlappar eller piller än vax eller injektioner och så vidare och så vidare. Det är ju kalanka så det räcker här och blir över och det är så hemskt, folk fattar inte det här. Du riskerar ju livet för både dig själv och andra om du hoppar vaccinet, säger hon. Och ja, den som hoppar där, det är väl Agnes Wold med sin trovärdighet. De hoppar ner för, eller hon hoppar ner för plankan i det ögonblicket helt enkelt. Jaha, här är landet där corona inte existerar på pappret och det landet är Turkmenistan då. Och det är ju lite sådär anmärkningsvärt. Officiellt har Turkmenistan inte rapporterat ett enda coronafall. Samtidigt vittnar flera personer om att staten mörkar en skenade smittspridning. Turkmenistan brinner, det brinner av covid, säger ett vittne till CNN. Och hur vet man det överhuvudtaget då i så fall? Jag menar, har de testat dem då eller? Och när det är anonyma vittnen och så vidare. Men när Aftonbladet är tvungna att dra till med sånt här, då är det illa alltså. Det borde till och med en döv och blind svensk
kunna läsa och förstå. Jaha, vad ska man säga? Snabbt stigande inflation ger våg av räntehöjningar i en rad olika investorländer. Och det kan man väl säga är lite symptomatiskt i det här. Alltså länder där telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen och ja, naturresursutvinningen hamnar i en och samma ficka till slut, eller till jättestor del i vart fall. Det är väl lite sådär via omvägar naturligtvis. Det är lite som det är nu, kort. Och ja, i brittiska tidningar, eller i The Times var det tror jag, så har man då skrivit något väldigt konstigt, att snart kommer då publiken vakna till någonting som är jätteobehagligt och dystert. Ja, det är att det här senaste presidentvalet var ett bedrägeri som riggades av ja, big business och fackföreningar och ja, mer än någonting annat, och medierna och de här techföretagen. Ja, vad ska man säga? Det verkar vara något på G helt enkelt, när man pantar in sig på det sättet. Det är ju inte som konspirationismens härfarare som har såna hjältar i ryggen som Kent Werne, höll jag på att säga, men okej, lite mindre sarkastisk ska jag vara. Jaha, ICA-vdn såg en ny lag om skydd för små producenter, och nu är det ju sådär att de vill ha egna producenter och stora producenter, ICA. Det är som det förhåller sig. De vill ha så att säga vinst i alla led istället, och det är ju naturligtvis inte så lyckat när det blir så. Och vad ska man säga? Ja, det är bara som det är, och det är, vad ska jag säga egentligen? Alltså, det finns inget, egentligen finns det inget kvar att säga alls. Alltså, ICA måste genomgå en viss revision kan vi säga så här. Och ICA-handlarnas förening är nog kanske inte riktigt så vällovlig som man kanske tidigare har trott hela tiden. Ja, sådär. Jag känner för övrigt någon som var med, eller kände någon som var med och startade spektaklet. Ja. Oturen håller i sig alltså i USA, och ja, tidigare representanten då, eller Jack Kingston då i kongressen då, säger så här: jag känner till en dropbox i Georgia då, och som man tittar på. Dropboxen var i genomsnitt 6000 valsedlar om dagen, men under Columbusveckan då, den tredagshelg, då räknades 19000 röster, men övervakningen visar att det var endast 24 personer som gick till den här dropboxen då, och du kan inte ha den typen av omröstningar i delstaten Georgia, så vi måste undersöka det här. Och den typen av trista grejer, alltså det är ju jättesvårt att klara sig undan det, alltså det är 24 personer som har levererat de här, alltså oj, det var ju synd, på övervakningsfilm. Jaha, och då är det dessutom så här att de här människorna kommer ju få välja naturligtvis. De är med rätt så god sannolikhet, de är nog redan frihetsberövade skulle jag vilja påstå. Och de har nu pratat med åklagare. Och undrar om de kommer sjunga, eller om de tar dem där. Ja, som sagt, de har konsekutiv strafföljd. Det behöver inte bli särskilt dryga straff om de bara är tillräckligt många. Men det här är ju ändå rätt allvarliga grejer. Det är brott mot konstitutionen. Det är högmålsbrott helt enkelt. Det blir inte billigt. Det blir inte billigt helt enkelt. Så de lär ha en sångbenägenhet som heter duga. Och ja, även i USA så måste man rensa de egna leden, och det har börjat nu. Man kommer att rensa bort en massa republikaner som är djupa staten-anhängare. Och så måste det gå till, såklart. Det är inte mycket att be för. Och det här bensinen i Storbritannien, ja, det kan faktiskt dra ut på tiden då, alltså. I en månad eller sådär kanske. Och ja, som sagt, vi har det som vi har det med den här situationen här hemma. Och frågan är hur mycket diesel ska behöva kosta innan vi kommer framåt. Och så kommer vi tillbaka till det här då med vad som händer i Ukraina till exempel. Och
Det här som sker i Frankrike och mellan Frankrike och Five Eyes då, som är då rätt så svensk influerat skulle vi kunna säga då. Det visar sig då att de som kommer tjäna på det här med den här ubåtsaffären, det är naturligtvis Saab då, som kommer hålla liv i de här gamla ubåtarna då. Och det kan ju ta ända upp till, ja, 20 år eller så. Och det verkar liksom lite grann av samma sak i det här alltså. Som ABB Westinghouse ungefär, det är samma affärsmodell där då. I det här. Och man drar sig inte direkt för att skapa rätt så stora effekter. Men som sagt, det här är ju nu det sker. Mm. Vilket kanske skulle kunna innebära att det faktiskt är planerat just för att exponera det här på det här sättet. Och dessutom åstadkomma synergieffekter i förhållande till annat, som till exempel NATO, EU och så vidare. Det kan ju vara så. Det behöver ju inte bara vara slumpen allting. Det kan ju ha varit någon som, kanske till och med är så att någon som är duktig på att räkna, som en dator till exempel, har räknat ut det här redan. Eller hur? Det kan man nog inte utesluta helt faktiskt. Och ja, vem tjänade på den här manövern? Alltså vilken strategiskt planerad opinionsbildande optik följer det här av? Följer därav då? Och någon bestämmer ju uppenbarligen, så är det ju i alla fall. Eller är det bara så att allting, vad händer liksom, att tro på ingenting? Och ja, faktiskt. Polen, ja, Polens näst största elektricitetskonsument då, alltså en koppargruva, kommer att börja bedriva, eller så att säga, kopplas till kärnkraft då. Och det kanske inte alla svenskar blev så där riktigt glada på då, så där. Och Ylva var ju där och pratade någonting om, kan det vara med syndafloder och det här handlar om, alltså. Den här svenska syndafloden, den kanske rent av slår in utifrån, den rullar tillbaka nu kanske då. Den började rulla ut där 1648 ungefär då, efter, ja, freden i Västfalen och så vidare, så här, slut på 30-åriga kriget och så vidare. Nationalstaternas bildande, liksom bara det. Fantastiskt då. Nu kanske den här slår tillbaka igen. Omvärlden har liksom fattat det här på något vis. Och då, mina vänner, då är det ta mig fan inte läge att låta omvärlden berätta för oss hur det här har sett ut och gått till. Det är en ansvarslöshet som heter duga i så fall, och det ska vi nog akta oss jävligt noga för. Helt enkelt. Jaha, och då kommer det naturligtvis som ett brev på posten då att ja, vi måste göra oss själv respekterade, och Macron han tycker nu att en europeisk armé är någonting som är helt nödvändigt eftersom USA är så fokuserat på sig själv. Jaha. Och ska det gå stick i stäv då med Atlantpakten, eller ska det vara någon form av samarbete, och i så fall varför? Men vad händer här egentligen då med NATOs närvaro i Tyskland till exempel? Men de europeiska länderna kanske har mera nytta av ett samarbete med varandra, och kanske till och med Ryssland, i alla fall mellan de tidpunkter då Ryssland invaderar alla andra länder och inför kommunistisk diktatur. Så kanske. Eller som Sverigedemokraterna sa, att gränsen går via att samarbeta med Ryssland. Mm. Och förresten så är ju inte skuldmättnaden ett problem för Sverigedemokrater. Det kan man ju faktiskt tänka på. Det är ju lite så. Med det, kära vänner, tror jag att vi har klarat av den här onsdagen. Den har ju inte på något vis tagit slut än. Så det, men ja, det ska inte bli längre, för det behöver inte bli längre nu. Och ja, det blir nog säkert långt så det räcker framgent i alla fall. Då, ni ska ha ett stort tack igen. Ni ska ha ett väldigt stort tack för det ni gör. Ni ska ha ett jättestort tack för ert engagemang. Ni ska ha tack för att gå över på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni stöder den här kanalen. Och
ni ska ha stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och som vanligt för att haka på telegramtjänsten. Med det, kära vänner, så tror jag att vi önskar varann en trevlig onsdagkväll och sen så hörs vi senast på fredag. Hej!